När man summerar ett år tillbaka, det gör vi som vi redan har sagt här, så summerar vi lite personligt förstås, men också gemensamt. Här i kyrkan när vi ser tillbaka på 2018 så har vi väldigt mycket att vara tacksamma för. Väldigt många av er som sitter här eller som lyssnar via media och så, ni har kommit nya till den här miljön under det här året och det är vi fantastiskt glada för. Nästa söndag, lördag har vi redan hört, då är det bön klockan 18, lite speciellt. Man kan på ett sätt kalla nästa söndag för lite upptagtshällig. Då är det så att klockan 10 och klockan 12, vi har ju två gudstjänster från och med nästa söndag, som vi kommer ha då under våren på söndagarna. Anledningen är ju att vi ska kunna ta med folk helt enkelt. Och det jag tänker nästa söndag är att vi slår an någonting av, inte en ny ton, men möjligtvis en eh, förstärkning av en ton som vi redan har i kyrkan. Nämligen där att Till den här kyrkan så är människor välkomna som längtar. Vi har ju haft glädjen under året som gick att följa många in till eh, en personlig kristen tro och fått följa i dopet och så vidare. Det tror vi ska vara själva grundläget. Skälet att vi har eh, dubbla gudstjänster och så här, det är att vi ska kunna ta med folk. Vi har ju sett under december hur eh, folk kommer. Där, eh, Tar vi med en vän, alla, så får vi inte plats nästa söndag. Så enkelt funkar det. Och Den tonen, att vi vanligt folk kommer med, det är själva idén. Vill du följa lite också, en, också ett försök oss, från oss i församlingen ton? Det finns en artikel på vår hemsida som heter avokado i motsats till kokosnöt. Läs den. Det är något kryptisk rubrik, men det kan du ha någonting av det här anslaget som ändå finns i vår församling. Idag så ska jag stanna inför ett ämne som heter Besegra det onda med det goda. Det är ett direkt Jesus-citat. Besegra det onda med det goda, eller snarare den sammanfattning. Det är inte ett Jesus-citat som sådant, utan det är från sammanhanget som Helen läste här alldeles nyss från Romarbrevet. Det är ju så När vi kommer till tro så är det ju någonting som primärt händer inuti oss. och Samtidigt, för att kunna bevara och på något vis naturligt uttrycka en tro så följer det principer. så är det För en hel del år sedan nu så var det så att Elinor och jag och min fru vi hade, hade glädjen att få följa ett par ifrån totalt noll... Man kunde ingenting om det här med kristen tro. Och Så småningom så blev man berörd, det tog tag i hjärtat och man blev en personligt troende. Och så sa det här paret till oss när det började närma sig lite semestertider ni, vi har inte en aning om hur man firar semester som kristen. De ställena som vi går på det begriper vi det är inte riktigt att det lämpar sig. Och förresten, hur klarar man en semester utan alkohol? Så vi bestämde, hyrde en bil, körde genom Europa och ner till Österrike och tanken var att vi hade trevligt och så, här, och så hamnade vi på en restaurang att, om jag minns rätt så var det i Selamse och det är trevligt en fantastiskt trevlig krögare där och så småningom så gör han ju som det brukar kommer ni ihåg vilket ärende vi var där då kommer han med någon sprit av något slag, jag vet inte vilken han ställer upp glasen till oss vid bordet och han är glad och jovialisk och så häller han upp alkoholen så här till oss och så ställer han sig och väntar då kan ni tänka nu, ni vet vi var där för nu skulle vi klara oss utan alkohol den här semestern. Och han står, han ler, han begriper inte varför inte vi liksom skålar med honom och så här, Och det blir liksom lite knepigt. Jag kan misstänka att den andra mannen i sällskapet, han tyckte nog att det hade inte varit så dumt ändå kanske. Och ta en hutt där, då hade vi klarat ut situationen. Så vi funderar, hur ska vi göra? Och Vi tittar på varandra. Det var liksom som hela ämnet vi var ute för och det stod och vägde så här. Och så vänder sig krögaren. Han gav liksom upp. Eh, sådär. Och så, Då gör eh, frun i det andra paret Då, då tar hon upp de här vita stärkservetterna och så doppar hon ner i glasen. Gör så, här så snabbt. Och så så, och så kom krögan, sig tillbaka och såg att väl hade druckit ut. Och han var glad, och vi var glada. Problemet var löst. Ingen hade behövt kompromissa. Hör ni, på något sätt så är det så när man kommer till tro så hamnar man i de här, där man liksom hamnar i de kläm. Där min kristna kanske övertygelse eller livsstil... Det här har du varit med om i skolan eller på jobbet, eh, på olika sätt, kanske i en familj. Helt plötsligt så blir det så där... Ja, men hur gör vi nu? För hur vi än gör, så blir det fel. på något sätt. Det är de här något mer ytliga. När det verkligen gäller sånt som går på djupet in i vårt inre. Hur reagerar vi då när vi utsätts för någonting som verkligen är sårande som, är, som skadar oss och som kränker oss på djupet? När någon utnyttjar vår goda vilja och skaffar sig fördelar på min bekostnad. Ungefär så tror jag vi alla kan känna igen oss. i. Man kan säga så här att naturen den är medfödd, den föds vi med. Det är på något vis lätt att ilska, så till viss del går det där att tämja, men inte fullt ut. Men däremot, något som vi helt och hållet själva skapar, det är kulturen och attityderna. Det vill säga själva känslostormen eller det som drabbar oss, det är inte så hemskt mycket vi kan påverka. Klart, vi kan undvika miljöer eller personer eller situationer där vi råkar ut för det här. Men det är oundvikligt ändå att vi då och då hamnar i den här situationen. Naturen den får vi kämpa med, den här grundläggande skadan hos oss benägenheten att göra något som vi inte egentligen tycker är rätt, det som är synd. Naturen den signalerar i en sån här situation. när man är klämd, det signalerar Det Vi slår tillbaka och vi attackerar, vi till och med tänker ut planer. så här skulle man kunna göra. Och på något sätt så är det, När vi, någon stöter till ett vattenglas så är det innehållet som svimpar ut. Och ganska ofta är det ju så att när vi blir lite till, när någon stöter till oss så skvimpar det ut någonting. Och På ett sätt så är det ju så att det vi har varit med om säger nästan ingenting om oss själva. Men vår reaktion på det som händer säger nästan allt. För det handlar om hur mindre vi brukar kalla för helgelse, har kommit. Jag tror jag har berättat den förr, för jag tycker den är kul, så har jag säkert berättat flera gånger om den här gamla smeggubben som du frälst. Han hade varit i kapellet och böjt knä och hade blivit frireligiös. Han hade fullt grepp om att så här ska man göra, man ska till exempel inte svära. Han brukade dra långa långa svordomsheder och det osade både av ersan och honom själv. Och det var ett, så sågs smedjan ut. och så gick han att bli kristen. Ett några dagar efter så står smedlärlingen och slår, och smeden håller i. Och Det bärs inte bättre än att smen slin eller pojken slinter och klipper till smen över tummen. Och Det brusar till, och så säger smen så här. Gud välsignade pojk, men du vet vad jag menar. Då begrep de att smen hade blivit kristen. Det vill säga det händer någonting. det finns principer. så att säga. Och Bibeln ger principer hur man går som en vinnare ur en situation där vi är satta under attack. Och Då var det det här citatet i ett långt bibelsammanhang. Låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det onda med det goda. Ta gärna upp din smarta telefon eller någon Bibel, eller hur du nu har texten. Roma brevet 12 och från vers 9 till 21. Där ska vi titta närmare. Det är en lång lista av karaktärsdrag som är ämnade att sätta en kultur och forma attityder. Det handlar om uppriktig kärlek, Det handlar om avsky för det onda Det handlar om att hålla fast vid det goda, Det talar om en tillgivenhet och en uppriktighet. Kort och gott en miljö där man visar och man överträffar varandra i ömsesidig aktning. Det var det som lästes här tidigare. från 12. Det handlar alltså om en god attityd och kultur. Det stod så här. Gläd er med dem som gläder sig, och gråt med dem som gråter. Bemöt alla lika och håll er inte för goda att umgås med dem som är ringa. Var inte självkloka. Bemöt alla lika. Ha en attityd där du faktiskt kan vara glad med den som är glad. Inte lite lagom sur och lite avundsjuk, utan äkta glädje och så äkta medkänsla med den som gråter. Hur löser man situationer då där man blir utsatt för en orätt behandling? Jo, välsigna, står det. Välsigna dem som förföljer er. Välsigna, och, välsigna dem och förbanna dem inte. Jesus kommer gång på gång tillbaka till det här. Det tycks vara ett sånt här ämne som han återvänder till i sin undervisning så ofta så att det till slut är inpräntat. Han talar om när någon begär att du ska ge dem, mant ge dem skjortan, ge dem manteln också. Om någon kräver att du ska gå en mil, gå två mil. Vänd den andra kinden till. När Jesus talar om den här typen av livsstil, så utgår han ifrån ett bibelsammanhang som för oss ofta som kristna har varit svårt. Nämligen där Det står så här i Gamla testamentet öga för öga och tand för tand. Och så har det kommit att uppfattas som om när någon gör något så ska du ge igen lika mycket. När en, eh, vad ska jag säga, bokens folk, det judiska folket, de som har läst Bibeln längre än någon kristen jag på att säga, som folk. när de förstår det här, och det är uppenbart att Jesus förstår texten på det sättet, så är det en maxgräns. Du får absolut inte kräva mer ersättning tillbaka än vad skadan var. Å andra sidan ska du återgälda. Du ska göra rätt för dig när du har gjort ett fel. men det är inte rätt att kräva någon slags procentpåslag. Lite mer, för då hamnar du i den här onda spiralen av att du ska ge igen, av hämnd. Det handlar alltså om en maxgräns, hur man ersätter en skada. Hos någon som har drabbats, Det är alltså inte primärt att ge igen utan det handlar om se till att du sätter gränser för vad som är möjligt. så. Det är alltså inte en regel det här, öga för öga och tand för tand. Det är inte en regel om att man börjar ta ut hämnd. Det är precis motsatsen. Nämligen, Du måste lägga band på hur mycket du ska kräva åter. Det är för att skapa en kultur, om jag kan säga så av där man undviker de här ständigt accelererande hämndaktionerna. Det här ser vi ju i hederskulturer och annat. Det är ingen slump att Jesus återkommer och lägger ut just det här budet. så pass mycket. Jesus han skärper det här. som Han så ofta gör. Han säger att han, fäderna har sagt, och så vidare och det står skrivet. och skrivet. Men jag säger och så, säger han så här, värj er inte mot Det, onda. det vill mot det Ta inte ut någon ersättning från den som har felat. Gå en mil extra, ge en kläd, ett klädesplagg till Vänd andra kinden till. Visa en attityd där du inte tar ut någonting, Där du inte attackerar det onda med det onda, utan tvärsom, attackera med det goda. Texten vi läste från romabrevet sa så här. Ta inte rätten i egna händer, mina kära, utan låt Guds vrede ha sin gång. Det vill säga att den troende människan har någonting inbyggt av förståelse. Till slut kommer rätten att segra. Det är det som är rättfärdighetens stora dag, det är det som är hoppet som en kristen har, nämligen att förr eller senare så kommer det här att läggas till rätta. Jag behöver inte själv fightas. Bibeln säger i Ordspråksboken 19 och 11- under samma tema så står det faktiskt så här, att det är klokt att förlåta. Han säger så här, Bibeln säger så här då. Förstånd gör en man fördragsam. Han sätter en ära i att förlåta. Eller om du tar en engelsk översättning. A man's wisdom gives him patience. It is to his glory to overlook an offence. Man sätter sin ära i att se förbi en attack, ett angrepp, någonting som kränker mig. Man sätter sin ära i det. Man håller sig ovanför det. Att förlåta, det handlar ju inte om om jag hade rätt eller fel. Typ så här, jag kan inte förlåta dig för jag vet att jag hade rätt. Du hade fel. Så är ju inte förlåt. Förlåt har ingenting med rätt eller fel i det sakfrågan att göra. Förlåt har att göra med mitt hjärtas inställning. Förlåtelse handlar inte om att nu ska vi reda ut allting. utan det handlar om att lämna och gå vidare. Att inte tillåta det bittra och det onda. Övervinn! Besegra det onda med det goda. Att inte tillåta det bittra sätta fart. Någonting som Bibeln talar om hur bitterheten kan slå rot och börja växa på ett sätt så det angriper också andra människor. Och det det här vet vi ju hur det är. Har vi varit nära någon människa som är fylld av bitterhet, då vet vi hur det här hela tiden smakar. Just, vi har ju till och med sagt vi har en smak i munnen som heter bitter. Och har du bitit i bitter, bittert, då vet du vad det är. Det är det som läcker ur en människa som inte har tagit det här att övervinna genom det goda. För bitterheten sätter vart Det är, de här fröna, det är som under de tidiga som blåser in över gräsmattan. Det, är liksom, det slår rot överallt i våra liv om man inte passar sig. Bitterheten skjuter upp och så blir det någon maskrosväxt som nästan är omöjlig att få bort. Hur är principen här? Jo, besegra det onda med det goda. Gå en mil extra, bjud till, gör någonting. Är din fiende hungrig? sa texten som vi läste tidigare. Men är din fiende hungrig, ge honom att äta. Är han törstig, ge honom att dricka. Då samlar du glödande kol på hans huvud. Din fiende. Bjud till, och du sätter en annan agenda. Du behåller både situationen som är och situationen för dig själv. Så Behåller man perspektiv och proportioner? Det var ju inte så farligt, egentligen det där som hände. Visst hade jag rätt. Men det kvittar väl i det långa loppet. Eller underförstått, låt rätten ha sin gång. Gud kommer att ta hand om det här. Det här är ju Jesu undervisning, och gång gång. det går rakt emot vår inre natur. Men jag höll på att säga, kunde den här smen i den här berättelsen jag drog Om han kunde säga Gud välsigne, så nu ska väl vi kunna göra det. Gud välsigne dig. Det finns någonting i det här som sätter en agenda. Att inte låta sig besegras, utan att med det goda så tar man makten i en situation. Texten sa också så här, den talade om ett ansvar för andra och för helheten. Tänk på vad som är riktigt för alla människor. Det, vill säga, det är inte bara vad som är rätt för mig, utan tänk på helheten. Tänk på när du drar igång det värsta kriget på jobbet att du drar in alla i det här. Tänk på helheten, tänk på vad som är riktigt för alla människor. Är det inte bättre att gå en mil till? Är det inte bättre att okay, begära ett klädesplagg ge dem två? Någonting finns där av visdom. Sen tror jag, att vi kommer alltid få kämpa med det man ibland kan kalla för gamla Adam. Eller det, här synda människan i oss. det är klart att vi blir ilskna, det är klart att vi inte är fullkomliga. Men Jesus säger, sträva efter det fullkomliga. Det är det vi siktar på som vi till slut kommer att se. Det är egentligen, till det, det är egentligen inte händelserna i vårt liv som formar oss utan det är hur vi bär med oss det som har drabbat oss och formar oss. Låt dig inte besegras av det onda, utan besegra det, goda, det onda med det goda. Det, vill säga, det är ett konstant krig mot det destruktiva i våra liv. Lämna det onda och ställ dig upp. Lämna det där. Ett nytt år, ja, men lämna det som har varit. Och så blickar du framåt. När vi säger att jag blickar framåt, och så, så är det ändå väldigt nära till hans. Det är det, att det är det vi har tidigare varit med som också ges makten över framtiden. Bakgrunden, vi har ju alla olika bakgrunder. En del har varit med mycket av positivt. och Andra har haft det tufft. Men oavsett hur det är, så fastna inte i det som formade din barndom. Låt inte det vara det som sätter agendan för framtiden. Ett nytt år, ett ny, nya möjligheter. allt det här. Sätt agendan för det, det du ser framåt. som formar. Lämna det här som är bakåt, det som är omöjligt att reda ut. Lev inte i den här låsningen, i den här smittan eller förlamningen av hemdlyssnad eller någonting. Ganska många i kultursvängen, författare och andra passar ju på någon gång- när föräldrarna inte längre orkar att hugga emot och så skriver man någon bok, man kommer ut och berättar om sin förfärliga barndom. Som någon slags, får jag kalla det, terapi. Ja, men någon slags, Det kan ju vara intressant att läsa. Som ni hör så jag annan av dem. läst en och annan utav dem. Men i grunden är det ju någonting som förstör också min framtid. Jag blir ju inte av med det med att rota i det. Lämna det bakom istället. och så sätt upp vad du vill framöver. Lämna oförrätten, lämna det som har varit bakom, oavsett i vilket sammanhang det hände. Jag tror vi alla har varit med om det. Nu är det för några år så, är det så långt bak så det betyder inte så mycket längre. Men någon lärare som förpestade skolgången. Har du varit med om det? Jag kan nämna några stycken. kan Jag säga. Jag säga. har nästan varit på väg att köpa biljett och, åka och säga ett sanningens ord som var Ungefär sådär. Men det är kanske bara är jag som har det så. jag vet inte. Men du, lämnade det där. Betyget som du inte fick som du borde ha fått. Situationer där du blev orättvist behandlad, där de inte såg dig i din situation. Lämna det. För det är faktiskt inte den personen som hade makt över dig då som har makt över din framtid. Ge inte makten till de som inte ska ha den. Ge inte makten till de som har behandlat dig illa tidigare. Mobbande kompisar. Och Så får man ett nedsatt och dåligt självförtroende och en känsla av att alltid ha ett underläge. Inte ska väl den där skränande hopen eller de som är subtila stick alltid mobbade inte ska väl de få sätta framtiden för dig? Låt andra, de som talar gott, in i ditt liv. låt det du drömmer om, det du ser, låt det få forma dig. Eller du som har hamnat i situationer, en gammal förälskelse där du blev sviken. Det där som går så fruktansvärt djupt. Självklart sätter det spår i känslan, men jag skulle bara vilja tala in i ditt liv. låt inte det få forma din framtid. Låt inte den där besvikelsen, sakna den där som var kärleken du trodde på och så blev det ingenting, låt inte det få sätta agendan. Låt liksom makten i det här destruktiva bara få brytas i ditt liv. Se till istället att du talar det goda in i framtiden. Någonting som är formande för det som är positivt. Eller du som har varit med om det. känslan av att bli ratad när det är dags för ett självklart steg uppåt i karriären. Har du stått där och varit så ganska trygg i att nästa gång det är dags för en, någon som ska lyftas här på jobbet, så är det jag? Och så går de förbi dig. Du Låt inte det få sätta takten framöver, för Gud har en annan väg. Gud har en möjlighet. De dörrar som har stängts, gör att andra dörrar öppnas. Ta det lugnt. Och framför allt, löna inte ont med ont. Ge inte igen med samma mynt, så att säga, utan vänd på det. här. Har någon bett dig att gå en mil, gå två. Har någon tagit skjortan, ge manteln. Är det någon som har klippt till dig på ena kinden, så vänd den andra till. Varför talar Jesus i de här starka bilderna? Jo, därför att det handlar om en djupgående princip när vi blickar emot framtiden. Du har varit med om sånt som ja, men det borde ha varit bättre. Vården felbehandlade dig och något annat livet det blev inte som du drömde om, utan det blev något annat. Och då skulle jag bara vilja tala in i framtiden. Låt dig inte besegras av det onda. För det är egentligen du själv som mäter upp det på det sätt vi hanterar det. Den största friheten som finns är ju att visa generositet mot snåla. Att visa värme mot kalla. Att visa handlingskraft när någon försöker förlama dig. Helt plötsligt så händer ju någonting. Jag tror faktiskt att det finns både andliga och i skapelsen nedlagda dynamiska processer. Börja göra det goda, gå en andra mil. Vänd den andra kinden till, och Gud går med dig den här andra milen. Han upprättar dig just på det området där du tidigare var besegrad och bunden. Det är nämligen någonting som händer. Det vore ju märkligt att en och samma princip återkommer gång på gång. så mycket. Att den här för det så, förbannelsen som ligger i tanken att jag ska ge igen och ge igen lite till om jag har drabbats av det här så ska de san få igen. Jag gläds när jag ser min fiende lida. Du, vänt på det här. Gläds med dem som gläder sig. Gråt med dem som gråter. Låt avundsjukan vara dig i fjärran när det går bra för någon som du egentligen inte gillar. Vad händer i den dynamiska processen? Jo, din framtid, min framtid skapas. För den är inte förankrad i vad någon gjorde mot mig utan min framtid är förankrad i det Gud har tänkt för mig. Det vill säga någonting som han har planterat och placerat som jag ska komma in i. Låt inte det gamla livet få ta greppet om dig. Utan Hitta vägar där du faktiskt väljer. Välj en livsstil som bejakar det goda. Välj ett tankesätt som bejakar det goda. Som faktiskt hanterar när någon stöter till glaset och det börjar skvimpa. Det finns någonting av ett annat innehåll. Har du varit med om det någon gång? När du har missat det här och du har knuffat till någon annan ordentligt och du märker att det som skvimpar ut är bara positivt. Jag har varit med om det. Vad är det som händer då? Jo men Självklart så talar det till mig som är den som har gjort något fel. Prova det här. Jag skulle bara vilja säga det, möjligtvis, inte bara ett tips från coachen utan snarare en princip från Guds ord. Strid inte mot det onda med onda medel, utan besegra det onda med det goda. Bjud till det positiva, så långt det på dig ankommer. Nu ska vi be tillsammans. Och I den här kyrkan har vi glädjen, vi är många här också den här söndagen. Mitt i den här mängden av folk så är det ändå så att vi gör en personlig resa. Någon finns mitt i den här situationen där någon eller något från historien har tagit greppet om dig. Du, det kanske är dags att släppa det här nu. Det kanske är dags att förlåta och glömma. Det vill säga lämna helt och hållet. Inte älta det här något mer nu. Eller också är det så att du är här därför att du bara längtar efter en Gud som griper dig in, förändrar, där det inte finns någon mänsklig möjlighet längre. Då är Herren här. Vi har sett det ske så många gånger. Har du nu en situation som är i din tanke har den hamnat i din tanke, så har Gud lagt den där, inte för att fördöma utan för att erbjuda en väg framåt. Lämna det som ska lämnas och gå vidare. I vår kyrka så brukar vi alltid ge tillfälle att du som vill ha förbön räcker din hand. Och då är det med bevarad integritet, det är inte så att någon tittar sig runt och så är intresserad av någon annan, utan tänk på dig själv. Så om vi böjer våra huvuden, alla som är på läktaren och här nere. Och Du som önskar personlig förbön, visa det bara med en handuppräckning nu så ska vi be tillsammans. Jag ska be för alla er som räcker händerna, både på läktarna och nere. Gud du er alla. Nu är Herren här och han vill det goda för dig. Släpp nu det här som har bundit, som har förlamat. Och Så går du in mot en annan framtid. Nu ska vi be för alla er, det är både yngre och äldre. Det är män och kvinnor, och jag kan ana att det är också olika bakgrund. Men det vi har tillsammans nu det är att vi går inför Herren. Var det någon ytterligare så ska vi be. Jag ska be för dig också. Ska be för er uppe på läktaren. Nu ber vi tillsammans. Herre, jag tackar dig för att vi får gång på gång påminna varandra om ditt eget ord. Tack för ett ord som är som en lykta och en lampa på vår livsväg. Herre, nu ber jag dig för alla de som har räckt sin hand här. Tack Jesus för att du kan gripa in och förändra. Herre, tack för den som just nu får slita av bojorna av det som har varit destruktivt som har bundit inför framtiden. Herre, tack att du är här, du som har en andens kraft att göra vår tanke fri. Herre, tack att du också hjälper den som har drabbats av något eller står i någonting där mänsklig resurs inte längre räcker. är då är du här med din kraft och dina möjligheter. Tack Jesus för att du särskilt berör och möter den som för första gången överlåter sig till dig. Herre, tack för att du alltid är trofast och rättfärdig. Vi får komma till dig precis sådana som vi är, så vi är vi välkomna. Herre, tack för den nåden. Tack Jesus för att du är med oss, tack att du går före oss in i det som är okänd framtid för vår del. Herre, du har redan varit där och vi litar på dig. Amen. Tack Jesus. Halleluja.